För varje fordon eller fordonskombination i rörelse så finns det ett flertal lagar som man måste förhålla sig till. Det måste finnas en förare som i varje ögonblick har kontroll över fordonet. Men det finns ingenting som säger att föraren måste befinna sig i fordonet. Det är viktigt för SCA att pröva ny teknik och utveckla hållbara maskin- och förarlösningar. Vi verkar en areell näring med stora avstånd, vilket gör tekniken med fjärrstyrning extra intressant för oss. Vi är involverade i väldigt många projekt där industrin vill börja fjärrstyra olika typer av fordon. Det kan vara, som i det här fallet, virkeslastare, men det kan vara frontlastare i gruvan eller till och med drönartjänster. Framtiden för fjärrstyrsystem är ju att vara en möjliggörare för automation. I många olika processer som vi jobbar med så är det ju ganska komplexa moment. Och där ser man ju att de enklare delarna, de kan vi börja och automatisera. Och de mer komplexa momenten, där kan vi använda fjärrstyrsystem för att hjälpa till. Lösningen med fjärrlossning kan komma hela skogsnäringen till gagn genom att man skapar en gemensam plattform för det och att man bygger en gemensam infrastruktur med gemensam datainsamling och att man delar på operatörer och resurser. Vår forskning inom 5G och IoT riktar sig att möjliggöra olika applikationer med den här tekniken, och just det här med att titta på timmerlastare. Så har vi tittat på prestanda hos 5G, utvecklingsbehovet av 5G-tekniken för säkerhet, robusthet, just för att kunna lita på att kunna lämna en timmerlastare ensam på en virkesterminal. Visst är det så att det kan hända saker alltid då du håller på med att märka att det är en stock som ramlar eller glider eller någonting. Och finns ingen där, då är det ju säkerhet i det. Alltså, det har gått över förväntan, för vad jag trodde var skulle bli mest svårt att börja och prova, det var att det skulle finnas fördröjning i kameror, alltså att då jag rör på spaken så tar det en stund innan det, men det finns ingenting alls. 5G blir väldigt viktigt för att kunna realisera de här användarfallen. Just därför att 5G har karaktären av låg latency, höga bandbredder, men också att hela arkitekturen runt 5G möjliggör hög kvalitet, hög säkerhet och hög tillgänglighet av hela nätet. Vi är experter på nät. Volvo är experter på att bygga kraftfulla maskiner. Och SCA är experter på skogsvård och skogsbruk. Här hittar vi en symbios runt digitalisering där alla tillför sin del för att skapa helt nya typer av värden och helt nya typer av användarfall. Den här typen av samarbeten skulle jag säga är extremt viktiga, för samutveckling av sådana här system för framtiden är ju något som kommer göra att vi kommer möta kundens behov på ett mycket bättre sätt.